Tjenare, tjenare och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Chillar lite hemma. Trött, trött som vanligt. Men det är skönt med lite helg. Jag skulle ha jobbat nästa helg men jag jobbar måndag nu så det är rätt chill. Så jag är ledig typ flera helger framåt så det kommer betyda att jag kan göra flera vloggar. Jag har varit lite dålig på att uppdatera, jag borde göra lite mera content. Men det är som sagt, jag filmar lite konstigt. Jag filmar typ halva dagar så tycker jag inte att materialet räcker till. Så då blir det att jag inte gör någonting istället. Men jag ska försöka att börja dona lite nu. Jag håller på att spara till en kamera också. Som jag sagt i flera vlogs. Så att planen för idag är väl ha lite chillkrök. Men typ så jag dricker lite bärs med Tim och Jakob och Sofia på landet. Och åka upp dit och fixa och dona lite snart. Hade väl tänkt. För tillfället så har jag problem med bromsarna på mastan igen. Så det är så jävla ruttet. Men i alla fall blev jag av med motorlampan så att det är skönt. Jag hade problem med motorn ett tag där. Men jag åkte till en polare så han körde datakoder och återställde den så var det lugnt. Men han skulle väl i alla fall hjälpa mig att byta min kamkedja för att den kommer behöva bytas. Väl, så vi ska väl typ åka om ett litet tag. Hanna kommer sen också. Filma henne lite så hon blir arg, det är kul. Eller hon kanske vill vara med, jag vet inte. Nu väntar vi på Hanna för hon är fett långsam, som vanligt. Och Sofie vill inte dricka bara för att hon känner att hon vill vara schysst mot mig. Nej. Jo. Jag ska ta det. Nej, du kommer inte göra det. Jo. Nej, det kommer inte. Jag gör det. Vad gör du? Har du ingen dricka sen? Det är bara jag som har dricka sen. Jag har inte alls mycket mer. Det är ingenting mer. Skål. Jaha, där fick man som någonting. Jobbigt. Jaha. Det är bra. Och nu kommer jag dra ut fel kabel. Still! Jag som hade gjort det så jävla fint. Var det kul? Ja. Jättekul. Nu är faktiskt done. Skönt att ha lite musik där uppe. Det är skitbra. Jag också. Det är ju såhär, jag vet ju att jag inte såg att jag började dricka som jag slutade vloggen. Det är ju då man ska börja. Jag vet. Jag får påminna dig. Ja, det är lika bra. Det är kul att sladda. Som där. Sån där blå. Ja. Polestar blå. Mm. Perfekt. Sådär, nu kommer vi fram till landet. Nej, vi måste åka tillbaka, Jag glömde landetnyckeln. Är det ett fucking skämt? Nej, jag glömde landetnyckeln. Jag glömde nyckeln, alltså jag är en sån stor kuk, alltså på riktigt. Tack. Hur kan det vara mitt fel? Det är Hannas fel att vi glömde nyckeln. Nej. Jo. Jo. Hur då? Men jag sa till dig att du skulle komma ihåg nyckeln. Nej, det är jag som har hjärnan i röven. Så att... Nu får jag åka och hämta den. Så åker ut igen. Skitkul. Den här gången är det lugnt. Hanna, du får bära allting. Är det bra dig? Så låser jag upp. Jag måste ju också hoppa på det. Men det finns här. Okej, som ni ser så jag dricker lite Mariestad. Sofia, hon har ju tvingat mig att dricka asmycket här så att jag är typ så här jättefull. Och sen hon tvingar mig att äta pizza också. Som att äta pizza och vara full liksom. Och allt är Sofies fel. Tvingar. Och så ser man en panna och bara ramlar in på toa. Eller ja, lite. Det såg ut som hon försvann där. Ska du röka nu? Mm. Men det är inte bra. Jag önskar att jag hade en snus. Men vi är i alla fall ute på landet. Ja, nu är hon klar, nu är hon bajsar klar, nu har Hanna bajsar klar, nu slår hon ner. Och så kollar hon på mig aggressivt, men det är bra. Nej, men jag vet inte hur mycket jag filmar mer, jag kanske filmar lite mer senare. Men vi är skitbra i alla fall, vi bara dricker lite bärs och chillar. Låsa. Ska du låsa? Till ditt rum, men du vet det är fler som ska sova där. Ser bra ut ju. Skulle jag också ha lösa ögonfransar eller? Ja. Pyramiden. Ja. Blanda då! Blanda då! Pokerdealer eller? Shit vad fort det går, ser du? Jag kan inte! Nej! Vad pigg det ser ut. Fuck you! Va? Vad blek det är. Käften! Jag strålar faktiskt. Nej, det gör jag inte. Man ser jätteblek ut när man har, när man har blicks på sig. Vad sa du? Ska du ha rave party eller? Ja. I skogen? Ja. Jag kastar ut dig i skogen alltså. Jag ska ha rave party i skogen. Båda er två, jag bara tar det så här som två raketer så bara... Du är inte bjuden. Har jag sexa? Nej, du är aldrig bjuden Fredrik. Tack. Vem är det som har blandat den här kortleken? Det har varit. Det är Hanna, det måste vara. Ja men jag var ju full! Jag vet, ja, Hanna blandar kortleken när hon är full, då blir det inte bra. Kolla, vet du när, ni måste sätta det här. Det var nära. Hade hon slagit mig, då hade jag gått hem. Så jag hickar nu, det är fylld hicka. Hörru, titta in och ställ dig där.
Let me baby one more time. Jag trodde ni skulle komma med din bil. No. Eller jag trodde ni skulle åka två bilar, ja. No, we took one car. Ja, vad fan, ta bort din kamera! Har jag fått min nya kompis? Har du fått en finne? Mm. Han från Finland. Precis som jag. Jävla vad starkt det är. Vad har du med dig? Får se, vad har ni kört? Har ni kört? Har ni kört? På en. Åh, fy fan. Vad är det här? Åh, det är nytt. Den där är god. Den var god. Den är nice. Har du sprit? Han har. Oh, ja, för Jakob, jag har slagit vad. Om att vi gjorde ett bett på när Alexander körde cross och den som förlorade skulle börja. Man får inte dricka någonting, man ska ta en shot sprit först. Nej. Fråga Hanna. Jag frågar. Det är inte upp till mig. Det är Jakob som ska ta en. Okej, okay, då går vi och fixar det. Det lät som helst. Jävla starkt när man hade svider i läppen. Ja, jag vet, jag säger det. Jag också är med. Då möter man in en Macarena. Hey, Macarena. Du ser, jag är anfådd av att gå bara liksom. Jävlar, vad fort jag gick hit. Shit, alltså jag är ju värsta snabba killen. Nu kommer han. Nu ser man att lyser upp i träden. Alltså man ser inte det på videon så mycket. Nu ser man. Jävlar, vad dåligt det syns. Nej, jag får inte upp den. Jävlar vad nice alltså. Är du nöjd med bilen eller? Ja, jag är jättenöjd faktiskt. Men du har inget problem att vara med i video och sånt? Nej. Ingenting? Nej. Du vet att ingen tittar på mina vloggar ändå. Så. Har du något att dricka med eller? Ja, baksätet. Oj, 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 oj. Du bet dig i fingret! Jävlar dina ögon! Spela Apple One and Jeans. Nu är det precis kört. Du är blå! Du är blå! Vad har du gjort? Oh my god, vad har du gjort? Vad skönt att bara liksom såhär kunna gå ut på klubben och bara såhär dragga brudar. Vad sa du? Vad sa du? Dragga brudar. Men jag hoppas att ni har tyckt att den här vloggen har varit hyfsat okej i alla fall. Jag försöker i alla fall. Ni får ha det så himla bra. Vi ses.